Jag heter Mikael Bydén. Jag är Försvarsmaktens och Sveriges överbefälhavare sedan 1 oktober förra året. Försvarsmakten står bakom priset för framtidschefen därför att det här är viktigt för oss. Och det tydligaste skälet är att vi här för några år sedan lämnade pliktförsvaret. Vi rekryterar nu och anställer frivillig personal. Det gör att vi konkurrerar om de här unga killarna och tjejerna ute på arbetsmarknaden med andra företag och organisationer. Ledarskapet kommer att vara avgörande för att entusiasmera, locka och också behålla den här personalen. Den typ av ledare, den typ av person som får det här priset. För mig och för Försvarsmakten är det förstås, det är en ung chef och ledare som ett har visat att man levererar resultat, att man har verksamheten i fokus. Men bakom det finns personen som har vågat lite grann utmana, hitta nya vägar och vågar delegera, lita på sin personal.